Så här, nu spelar vi in för YouTube också med en annan kamera här bakom. Oj, sorry. Hej! Vi ska köra igång nu alldeles strax. Och det här har vi då Fox och Pendragon. Fox kommer börja utmaningen. Och det handlar om den här kryddan, Carolina Reaper. Den är på 2,2 miljoner Scoville. Det är en tesked som vi ska ha på pommes fritesen. Skaka, blanda runt och äta. När man har ätit pommes fritesen, så when you finish your french fries, there's a cool down for 5 minutes. Så 5 minuter måste man vänta innan man får dricka. Och då har man ett alternativ. Är det så att man känner sig modig, tut, då stoppar man in Satan i munnen i 5 minuter. Okay. Och den här är på 9 miljoner Scoville. So Fox, if you think that you can do it, if not, then don't. All right? Play it safe. Exactly. Så vi får vara försiktiga, för att det här är extremt starkt. Vi kommer ju börja med den här som sagt och sen köra den här. Så att det här är en sjuk live. Så jag vill att ni delar den här liven. När den här liven är uppe i 500 som kollar, då kör vi igång. Så nu väntar vi på pommes fritesen bara. Ska vi kolla om han... Ska du gå bort och kolla? Ja. Så, ja. Vi väntar på... Okej, här har vi då Fox. En. Och Iram. Bra, perfekt. Tack för att ni delar. Perfekt, bra. Här har vi det, namnen då. Pendragon 242 och Fox. Ni ser dem i videon som var tidigare. Där taggar jag de här två. Och grejen är så här. I framtiden så tänkte jag att vi skulle köra kanske fler grejer tillsammans. Men kanske då live. Så att... kanske på distans, men att vi kör då duo lives eller trio live. Är ni med? Oh my god. All right. Are we sitting at 225? Så vi andra kommer sitta här bakom, så Pendragon och Fox kommer sitta och heja på. Och ni får också heja på, för att den som äter kommer tycka att det är väldigt starkt. Den som äter och har klubban i munnen kommer inte kunna prata. När vi har klubban i munnen så får vi spotta ut, eftersom det är kapsin och det är på 9 miljoner. Får vi det här i magen så får vi väldigt ont och får kramp. Vi ska göra andra saker idag. Så att vi vill gärna stanna kvar och köra lite mer live efteråt om vi kan. Och lite annat content i framtiden. Under dagen. Är ni med på det? Så att vi får inte spotta. Börjar vi spotta ut när vi äter pommes fritesen, då är vi ute. Okay? So if you spit out the french fries, then you're done. Then you're out. Okay? Okay. I guess fair. Yeah. Så nu väntar vi på pommes fritesen bara. Det är lite mycket folk här, men det borde vara klar snart. 3 minuter. Så vi väntar 3 minuter, sen kör vi. Skedar. Vi har också baby wipes med aloe vera. Nice. för att Fox, you're allergic to latex. Ja. Så han kommer inte kunna ha handskar på sig. Så jag och han kommer strunta i handskar. But be careful though. Don't pick your nose or eyes and so like that. So you can pick Parker's eyes. Yeah, you can pick my nose or something. It's like, ah! Nu ska jag se. Man får inte dricka någonting förrän man är klar med pommes fritesen och väntat 5 minuter, då får man dricka. Och vi har också glass. Vi har också en hink bakom oss ifall vi behöver göra något olämpligt. Men då kan vi göra det åt sidan, förhoppningsvis inte här i streamen. Så att, ja, ni får hjälpa oss nu. Nu väntar vi på pommes fritesen. Vi kan börja med att öppna den här. Så vi gör det här i live. Och på YouTube samtidigt, så hi guys at YouTube. hur öppnar man den här då? Ja. Yeah. Aha, okej, okay. Easy. And then we pop it open on the other side.
Så här. Ja. Där har du den. Okej, okay, så. Där är den öppnad. Så här ser kryddan ut då. Jag ska inte lukta. Vi stänger den. Det bästa är att vi har en fläkt precis här bakom som kryddan börjar få fart. Så. Ja, exakt. Vi sitter och grina här resten av dagen. What do the fuck say? Aj, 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 aj! Aj, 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 aj! Okej, okej, okej. Tror ni, vem tror ni kommer klara det? Tror ni Fox, Pendragon eller jag kommer klara det? Så skriv det gärna i chatten innan vi kör igång. Vem tror ni kommer klara av den här challengen? Kommer alla? Kommer Fox, Pendragon eller jag? Så får vi se vad ni tycker. Vi väntar på pommes fritesen. Den var lite försenad. Så den får hänga kvar. Fox. Du. Fox. Oh. Fix. Fix. Are you saying this? Fix. Are you accusing us of fixing competition? Oh yes, I too am adding a teaspoon. Du, hey, they believe in you. Oh. Actually, Fox kommer börja, så vi får se vad han kommer lägga standarden för det hela. Basically, I set the standard. Ja. Yeah. Tror vi ska tippa ner den här. Där, så. Fox, okay, Fox. Everyone thinks that you're gonna make it. Okay. I'm flattered. Ja. Så när Fox kör, då kommer vi kan väl öppna sån här så att den är klar sen, va? Och sen ifall du säger, if you tell us, you want the, we're gonna take the paper off and then. Okej. Okay. Och den här ska vi alltså ha när vi har ätit pommes fritesen i 5 minuter. Och det här var ju alltså 2,2 miljoner Scoville. En jalapeno, eller jalapeno, är på 50. Och den här är på 9 miljoner. 9 million Scoville. Ja. Vill ni göra det här så finns den att köpa, men var väldigt försiktiga. Klarar ni inte av stark mak, gör inte det här. Det här är farligt. This is dangerous. Ja. Om ni gör starkt, se till att äta innan. Så att ni har kanske bröd, någonting i magen innan ni kör. Do not do this at home. Go to your friend's home. Och eftersom det här är pulverform. En tesked är ganska många chilifrukter. En chilifrukt. Så att vi ser. How many chilifrukts do you believe it is in a teaspoon? In a teaspoon? Yeah. How do you mean how many chili, like how many actual peppers? Yeah. At least 5. I don't know, maybe like 3. Yeah, they're really small. Yeah. But they're not that small. Tre eller fyra frukter tror jag att vi kommer ha. På våran pommes frites. Så inte en utan 3 till 4 stycken. Vi tror att det är så. Börja nu. Ja, vi väntar på pommes fritesen. Pommes fritesen har inte kommit. Han skulle ha varit här vid 2. Men de har väldigt mycket att göra här just nu. Så att vi väntar. Tack för alla donationer. Bästa. Oj, här bara pumpar ut hjärta. Oh wow. What are finger hearts? Jag går in och delar. Jag följer dig tillbaka så. Bästa, tack så hemskt mycket för alla donationer. Och ni andra när ni kan, gå in och dela liven så att vi får in lite mer följare också. Ja, exakt. På videon efteråt, efter den här, gå in på den videon som jag gjorde senast när jag håller upp klubban. För där har ni både Pendragon och Fox taggade. Vi kan tagga dem efteråt också. Ja, här är de också. Där. Fox kommer börja och sen Pendragon och sen Yara. Så gå in och följ dem också så att de kan nå 1000 följare så att vi kan köra content live tillsammans i framtiden. Jag tror att vi gör så här. Jag kommer byta stol nu. Fox gör sig redo. You ready? Ja. Yeah. The French fries is coming. Perfect. Like 1 minute or something like that. Ja. Yeah. Okej. Okay. Så nu byter vi stol. Fox sätter sig här. Jag flyttar.
Oh, I'm so sorry. Hey, hey. So, let's see. Maybe we take this in Swinglish. Yeah, exactly. Kanske, sure. Do it in Swinglish. Swinglish. You can actually have them here, and you can have French fries. Can, boop. And I'm just gonna take away my fluff. Okay. Oh, exact. So Toby like and Sam. There we go. Oh, we didn't make one for Patrick. How are they gonna know who to follow? Yeah, bummer, Patrick. Oh, what do the fox say? Ring, ding, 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 ring, ding, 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 ding. Okay, never vi väntar på pommes frites. Song called What Does the Fox Say? Yeah. Okay. No, you. Okay. Like YL. Yeah. Det är jättemånga som står utanför också, kolla just nu. Så. Men som sagt, vi väntar bara på pommesen och när den kommer så kör vi igång. Fox börjar, Pendragon efteråt och sen jag sist. Okej? Okay? Och ni säger att han kommer klara av det bäst. Ja, oh, we'll see. Yeah. Now we just wait on the fries. Did you give the fries a time like? Vi får kolla på liven ute eller så. Vi spelar in YouTube också, så kommer det på YouTube. Are they busy growing the fries while we wait? It's actually these are fresh. It's actually pretty crowded here, so. Oh yeah. But egentligen så skulle ju då han som äger varit här, men jag tror att han fick lite jobb att göra. Så han skulle stå här beredd. Så att när pommesen kommer så säger vi till direkt. We need two more. Ja. Sen, ni som funderar på att komma hit och titta på oss, gör inte det i butiken. Nej. Gör det hemifrån, sätt det på en parkbänk ut om det är fint väder. Så att det inte blir för mycket folk. För i centrumet här så är det också folk som går och handlar normalt. Och de måste ju också kunna få komma in och köpa sina varor. Ja, så var gärna kvar i liven hörni. Ni är, eller står utanför här i centrum. Det är fler som står utanför butiken. Det är okej för oss. Men tänk fortfarande på det som är runt i världen just nu. Ansvar och respekt. Ja. Fanns det mer kaffelådor där inne? Ja. 3-5 minuter har gått då, eller? Ja. Vi väntar på pommesen att de ska komma från Berliner Kebab i Farsta centrum just nu. Vad är klockan? Oh shit. I'm telling you, these are fresh grown potatoes. This is the only way. Vi skulle köra igång två med kvart över nu. Ja, kolla. Ja, Carmen, okej. Ja. Vi byter. Carmen måste ställa sig vid kassan för att nu springer vi iväg och kollar om pommes fritesen är klar. Hello, thank you for coming to Geek Squad. I mean Tasty America. Exakt. Vi ska få en låda också så att vi kan skaka lådan plus att vi får mått också. Annars får vi häfta, men fan. What are you trying to find? Det är bra. Häng kvar, vi kör igång alldeles strax. Vi behöver vänta på pommesen. Här är kryddan, den är klar, den är öppen. Okej, okay, det står framför. Vi ställer den framför ätet där då, så. Sen ska vi bara ha ett mått och sen ska vi bara hälla över pommes fritesen och sen ska vi köra igång. Men som sagt, det är väldigt mycket folk här i centrum just nu. Ska ni handla eller ska ni titta? Sätt dig gärna utanför och titta i sådana fall. Ja. Tack så mycket. Do you wanna... Hej. Oh, hej, hej. Ja. Är det här kalaspuffar? Ja, är det kalaspuffar? Ja, ja, det är nog liknande. När vi ändå har kapat butiken så får vi vara med och hjälpa till att sälja lite grann vid sidan av. Så det är därför vi går och sidan. Jag, han som driver butiken sprang och hämtade pommes fritesen. För att det är så många som... alltså ni väntar och det är fler som väntar här också på att köra. Vi skulle börja två och vi hoppades på att vi hade en kartong med pommes frites klar. Då, men shit happens. Men, häng gärna kvar, vi kör igång. Jag hoppas ni inte har någonting kvar. Och samtidigt så spelar vi in det här på YouTube, så är det så att ni missar det här eller någon annan missar det så lägger jag ut det här på min YouTube-kanal. Jag heter ju Crazy Patrick. Vart ligger affären? I Stockholm. Så vi hänger kvar. Ja. Tack för att du följer. Tack så mycket. Tack bästa. Hur gammal? Två, nu kommer.
Okej, nu, bra. Perfekt. Nu kommer... Hey, vill du säga hej eller? Nej, just det. Okej, tack. Så, nu kom det här. Ja, vi hälsar här. Så, nu kom det. Nu är det klart. Vad var det för material i handskarna? Pox. The gloves are nitrid, so there are no latex in them, okay. If you want to. Här är måttet och här är pomfritten. Nu byter vi, nu får han göra det här själv. Sen har vi då iron efteråt för att dricka. Okej, okay. Take a seat. Oh my god, is that really a teaspoon? That's a lot more than I realized it would be. Yeah. Are you gonna do it without the gloves? Oh, yeah, that's a good point. I'm gonna do it without the gloves. Well, you're crazy. We're not. Exactly. We're trying to keep our sanity. Yep. I have to go places after this. Oh, bra. Nu är det 400 inne. Härligt. Okej, nu måste ni ge support. Pumpa, kom igen nu. Pumpa ut nu. Massa hjärtan vi vill se nu. Fox börjar. Han öppnar burken. Han stoppar ner. Be careful, not too much. One teaspoon. Okay, over. Sprinkle, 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 sprinkle. It's not till you see how much it is that you realize the gravity of your situation. Oh, and close it. Det luktar starkt. Det luktar fruktansvärt starkt. Stalker. Jag är beredd med klubban. 500 inne, bra, perfekt. 158. Oh. You just took that without. Put it beneath. So. Okay. It smells. It's opened up my airways. Har vi någon klocka sen som vi kan ta till? Yeah, do we want to start a clock or just start? Cell phone to take timer, perhaps? My cell phone's. You can take time. Monitoring. Time, yeah, afterwards. Okay. Okay. Ready? Yeah. Set. Och nu kör vi. Fox är igång. Ser på ansiktsuttrycket nu. Det är starkt, tror jag. Det är riktigt starkt. Tänk på att det här är världens starkaste chilifrukt. Världens starkaste chilifrukt. Och det vi äter just nu är 3-5 stycken chilifrukter. Och är det så att man ger upp, så ger vi kärlek ändå. För att det här är ingenting att leka med. Överhuvudtaget. Are you okay, folks? Fries may have been the worst thing we could have chose. Yeah, I know. That's why we did it. Och nu kommer den här hickan som man får när man äter starkt. Den här hickan blir du inte av med. Det gäller att få i sig alla pomfritten. Kämpa på. Don't think so much, folks. Just do it. If you need to stop, then do it. I have Iram here for you. Okay? Yeah. En stor shoutout till Berdine Kebab som kommer. Ja, exakt. Tack Berdine Kebab. Har vi någonting vi kan... De ligger här i Farsta i alla fall. Så att, vill ni köra exakt samma sak, så finns de här burkarna på Tasty America att köpa. Och exakt samma mått hos Berdine Kebab att köpa. Så kan ni göra det här själva. Okej? Okay? Ja, du stod där. Jag såg inte att du stod där. Här hade vi. They're very... Are these fresh? Like really fresh? Yeah, I can tell. They're not just spicy. 550 inne. Efter det här så ska klubban in i munnen ifall man klarar av det. Ifall inte så kliver åt sidan så hoppar nästa in. Bra, kom igen. Ge lite kärlek nu. Jag tror inte Fox kan prata så mycket. Det gör ont. Are you okay? Yeah. Yeah. They're just temperature wise very fresh. Okay. How's the heat? You're talking about the french fries. Yeah? I'm talking about the heat. You know, it hurts a little. Yeah, okay. Well,
Han säger att det gör lite ont. Man ser att han pinas lite. Men ni måste ge honom kärlek nu. Okej? Okay? Och är det så att ingen av oss klarar av det här så får ni inte, inte säga några dumma saker. För det här är fruktansvärt starkt. Det här rekommenderar jag ingen att göra om ni inte klarar av väldigt, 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 väldigt starkt. Okej? Okay? Så tycker ni jalapeno är starkt? Tycker ni habanero är starkt? Gör det inte. Det är inte värt att... Och vi har räknat ut det typ 3-5 kilo frukter. 3-5 kilo frukter som vi stoppar i oss med den här på fritten. Så det är väldigt koncentrerat och det är fruktansvärt starkt. Nu när jag såg kryddmåttet så tvivlar jag på att det till och med jag tror att det är betydligt mer än ja, det är nog, det kanske är närmare 8 kilo frukter. Och är det så att man inte klarar av att äta det, då får man slå med bomelos. Okej. Yeah, you got one there. Okej, vi fortsätter. Ge Fox lite kärlek nu. What, maybe halfway through? Strong man. Jag tror det. Ungefär halva kvar. Ni ser hur mycket han har kvar nu. You think you can do this afterwards? I'll try. You'll try? Okej, okay, jag kommer öppna klubban nu också. Så att den är klar. Där är klubban. Sätt dig gärna ute och titta på läget. Om du har en telefon på TikTok. Ja. In på krysset på att du ska nå. Ja, gör det snälla. Så blir det inte så mycket folk här. Så folk kan komma in. Ja, vad bra! Ja, perfekt. Ja, det är lugnt. Så gå fram till kassan. Okej. Så, jag ska ta bort plasten sen när han ska köra igång, okej? Okay? Nu börjar det kännas, tror jag. Det roligaste är att varken jag eller Kent kommer göra det här efteråt. Det är bara... Nej, jag skojar! Folks, me and Kent is not... We did a prank on you. We're not gonna do this now. Oh, good. I wouldn't recommend it. We are banging, so to say, as we say in Sweden. Nej, vi ska köra. Kom igen. Vad är det för klubba? Det är Toho Satan, den här. Den, 9 miljoner Scoville på klubban. I don't know if I can do it. You can do it. He's a true warrior. You can do it. And there's no shame in defeat. No. How far do you think I am? I don't know. Couple of minutes. 7 minutes. If you can't, then just stop. If you can't, just stop. It's okay. It's det är verkligen, verkligen jättestarkt. Fox har inte ätit det här starkt på väldigt, väldigt länge sedan han var i USA. It's been a few years. Yeah. Jag och Kent har ätit lite starkt tidigare. I might have to call it. Okej. Okay. Jag tror att Fox kommer att ge sig.
Yep. Yeah. We're gonna call it. Okay. Good job. Thanks. Yeah. Good job. So, vi behöver nya kommas. I tried, guys. Hey. Where is it? Oh, it's, oh, sour. Sour milk. No. It's ice cream. It's ice cream. Ice cream. Yeah, let's get that. Okej, så vi behåller Fox låda här, yeah. Så kan vi räkna ifall inte Kanta klarar av det. Let's. Oh, nej, här, take the one. Så, tack för donationen, tack bästa, tack. Tack. Did you clean your hands? Did you clean? Not yet. Yeah. You need to do that. Sorry. Så gänget, tack bästa. Vi väntar, ni väntar på nya pommes frites, för nu ska Pendragon, Kenta, testa de här. Fox klarar inte av det. Okej? Okay? Så vi får se hur det går nu då. Och jag vet inte om ni hörde det här. Vi får se om jag klarar av det. Om det är så att Kenta klarar av det och tar en klubba, så ska jag också göra klara av det. Men jag kommer ta två klubbor eftersom vi har tre klubbor. Så jag kommer köra en klubba i varsin käke. Okay? Så vi väntar, får vi se. En klubba är klar i alla fall för Kenta, om man känner att han klarar av det. Om inte, så kör jag då en klubba efteråt. Om du gör en klubba, du gör två. Yeah, wait. That's what you're calling crazy. Så nu väntar vi på ny pommes frites bara. Kenta gör sig redo. Vi flyttar på det här. Vi lägger den här åt sidan. Okej. Okay. Så kommer vi. Are you okay now? Are you okay? Are you okay? Yeah. Yeah. Okay. Yeah. I think I'll take center stage. Let's see if I fit. See if I got. It's the good iron. Job. If you want the iron as well. Oh god, yes. Han har ont. Can you show your face? Hey. Okej, vi väntar på en ny sats med pommes frites. Det är dags för Kenta, för Mr. Pendragon. Och har vi bytt? Nej. Så. Yes. Massa hjärtan, tack så mycket. Hur känns det? Ja, det är nervöst såklart. Ja, det är det ju alltid. Det kommer ju brinna på vägen in. Det kommer brinna både på vägen in och på vägen ut. Ja. Ja. Men starkt kämpat utav Fox faktiskt. Ja. Fox. Tacken. Did Fox, you break off your Fox, you can't. Yeah. You spit it out, the plastic barb. Och Fox gjorde ett fantastiskt jobb. Jag tror att många personer hade typ stoppat in det här i munnen och sen slutat på en gång. Han satt i alla fall i, vad är det, 8-9 minuter. Han var halvvägs inne på 7 minuter. Sen fortsatte han några minuter till. Ja. Så det är bra. Tack för att ni är inne, tack för att ni följer, tack för alla hjärtan, tack för alla donationer. Vi väntar på en ny sats med pommes frites. Och sen får vi se om... I'm stoked. It's gonna be fun. Ja. At least I'm not driving. Jag kommer inte köra bil sen, så att nej, det är någon annan som får skjutsa mig. Yeah. Crazy. Jag kommer ligga i baksätet, va? Långsammare. Men. Det är massor med folk utanför butiken just nu, så ja. Om ni funderar på att komma hit, stanna hemma. Ja, gör det. Det är mycket mysigare i egna tv-soffan. Där ni kan äta er egen chili pommes frites eller någonting. You who helps.
Oh yeah, it does. Oh, it's milk with the... No, the UA helps. It's chocolate milk and chokladmjölk. Chokladmjölk. Som en pucko. Ja, exakt. Ett amerikansk pucko. Ja, folks. American pucko. Ja, exakt. 595 minuter. Ni är grymma. Vi väntar på ny sats med pommes frites bara. So you don't, by mistake, just shove it in. How was the ice cream? It's difficult to eat, huh? It's a little frozen. Okay. Maybe we should take them out. Yeah, could be a good idea. I watched the... That tastes awful. Säger vi till honom på en gång när han kommer att han gör en tillsats med pommes till mig så att vi slipper vänta så länge. Så han går bara göra en till på en gång, tror jag. Jag tror det här kommer gå lite fortare kanske. Jag förstår, du är ganska långsam på att äta. Ja, jag är jättelångsam på att äta. Jag är jättetråkig. Ja. Jag är gammal. Ja, faktiskt. Och han är min kompis och ni fattar varför, eller? Gammal och långsam. Men så är vi. Ja. Om du tycker Patrik är snabb så är jag långsammare. Ja. Det kommer med... Det kommer med det här. Oh, nice. Thank you very much, sir. Tack. Okej. Okay. Nu man ska sitta på den här glasslådan. Och skopan. Den är där. Ja. Då kör vi igång då. Jag går åt sidan. Kör. Vad gör man inte för sina kompisar? Det är inte rågan nu bara. Här. Ja. Oh, you got this. Så. Oh. Ja. Det svider ju i näsan. Let me tell you, that'll clear your airways. Yeah. If I was not snotty before, I will be it now. Okay. Pendragon's tur. I smrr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 r
special thing is knowing when to stop. I'm saying that before. Yeah, I'm just gonna bust there a bunch of Hur många följare har vi? Dela liven nu. Så in i helskotta så får ni se en gammal gubbe vika sig dubbelt tack eller någonting. Tack för donationen. Kanta kör igång. Nu. Fox is breaking his fork. He's beginning a spork. Jag fixar en till på en gång, så kör jag. Patrik ber om att ta in en pommes frites redan nu så att den är svalt när han kör, men det här var fan starkt. Oh, you're a fucking warrior. Jag tog en gaffel där. Ja, kör den nu. It's not easy. Nej, men jag kör på en gång. You might have to chew the french fries before you can swallow them. Tack. Oh, it's rough. Oh, kom igen, nu kommer det. Nu kommer hickan. Kanta. Hur mår du? Nej. Kan du prata lite eller? Nej. Vad heter det här? Crazy Patrick. Nej. Nej. Ja, det är tydligen väldigt starkt. Vi får se om Kanta får i sig det här också. Eller om han också ger upp. Så nu är frågan om Crazy Patrick får klara eller inte. Fick man spotta? Ja, du får inte spotta. Åh, skit. Ja. Inte spotta eller dricka. The spice is coming down. Doing better. Okay. I'm happy for you. I'll get you a yuho, hold on. Trust me, he can't drink the yuho now anyway. Du, det här var varmt. Det var varmt. Nu står jag här bredvid. Kanta kämpa på. Vi får ge honom. Kom igen nu. Spamma lite gröna hjärtan. Spamma gröna hjärtan. Okej. Okay. Tänk inte Kanta. Bara kör. Kom igen. Och glöm inte att följa. Ni ser namnet framför. Vi får ta bort burken här bara. Där har vi Pendragon.
Om ni inte kan göra det just nu så kolla in den videon där jag gjorde när jag visade upp den här klubban. Tack för hjärtan, tack. Nu kommer de bästa. Nu kommer dina hjärtan. Nu ger de hjärtan. Nu ger de support. Come on, you got it. You were just chugging away. Jesus. These are so flaming hot. Ja, they're strong with the pepper. De är starka. Ja. Men pommesen är så varma så att det är smärtsamt att få in i munnen. Ja, oh. De är sten. De är jättevarma. De kommer direkt från grillen. Oh my god. Ja. Wow, alla vill se en medelålders vitmande. Ni skulle se hur mycket folk som står utanför butiken just nu. Det är smockat. Kommer man snyta? Jag snyta får du göra. Åh, vad snällt. Ta en. Ja. Behöver du sån där haggis eller? Nej. Oh wow. How you doing? Well, I am doing. Yeah. I'm trying to keep doing. Sitter här bakom. Det här är min bästa kompis. Jag tycker om honom. Ja. Nej. Jag brukar ta med honom på sån här spektakel som just idag. Så ger honom lite kärlek. Och är det så, precis som med Fox, klarar han inte av det. Det är helt okej för att det här är fruktansvärt starkt. Och jag vill gissa på att det är betydligt mer än... Och kanske 6 kilo frukter. Jag vet inte, det har ökat. Men alltså mängden blev jättemycket. Det blir inte så mycket. Aha, okej. Okay. Tack, vi kan inte läsa kommentarerna. Jag sitter lite för långt ifrån. Jag vet inte om Kenta kan säga. För att just när man äter chili så blir ögonen rätt blurriga. Man blir lite dåsig. Du ser nästa comments. Ja. Sätt upp boxen här. You can do it. Tack. Tack. Hearts, lots of hearts. Det är så himla starkt. Och wow. Nej, vi sätter oss här. Okay. Det är inte nådigt det här. Nej, det här är... Men det här är ingen... Oh. Ingen. Ni kollar på en live just nu. Som ingen i hela världen har gjort tidigare, vad jag vet. Jag har inte sett det här någonstans. Pommes frites med chili. Världens starkaste chili. Don't forget to follow him for the suffering. Och ni ser verkligen hur bruna de här pommes frites är. De är så fyllda med Carolina Reaper-krydda. Det gör så ont. Ja, det gör ont tydligen. Det gör väldigt ont. It is very painful. Oh. Mildly. Patrick, I don't think that normal friends ask their friends to do this. I'm not a normal guy. Also. This is what you treat your enemies to. That's what the fox said. Remember to follow him at Pendragon. Exakt. Glöm inte nu. Följ nu Pendragon här och Fox för deras insats idag. De här personerna kommer vi fortsätta pina i framtiden om det är så att de når 1000 följare, för då kan de köra mer live tillsammans med mig. Och det är tanken. Nu kan vi sätta den här micken i örat på honom så här samtidigt. Försöka få honom att tänka på annat. Nu hostar han lite. Han är precis svalt lite där. Nu tänker han efter så här, vad sitter jag här för? Jag kunde varit hemma just nu och har kört lite förr. Men nej, inte idag. Det är starkt, det gör ont. Pendragon kör på. Pendragon, han kan göra det. Han behöver mera hjärtan. Oj, det börjar rinna nu, ni ser. Det är sjukt starkt det här. Det är svårt att beskriva. Jag kan inte göra det för att jag inte provar det ännu. Wow. Det här var värre än gummibjörnen. Var det? Ja. What are you thinking? This is worse than a little nitro with 9 million score ball.
Den, alltså den vill, it's because it's so much and it's also pure chili. The and other one is capsaicin. The what adds to it is how much you have to chew. Yeah. It's not like you can just take a bite. Nej, exactly. You have to chew it. Just chew it. Sätt den så att jag sitter. Ja, det sitter inte så bra. It makes it really rough. Jag börjar gå igenom mitt liv. När jag var liten. Till nu. När jag träffade honom. Ja. Det var väl trevligt. Vi var ute i skogen och lekte, du och jag. Ja. They love our store. Can you speak English? Yeah, we can speak English. I can speak English. We can speak English too. We can speak Swenglish. Det här är så smärtsamt. Nu kommer hjärtarna. Perfekt. You're just chugging this away. Yep, yep. Warrior. The worst part is like when you're breathing it in because you're eating it so fast. It's definitely my lungs. Oh. I could build go like sawdust. Jag tror inte jag kan göra det här. Nej. Stanna då om du känner. Det är ingen idé att fortsätta. Okej, Kenta. Det här är ju tyvärr för starkt. Ja. Pendögen avbryter. Jag är jätteledsen. Jag måste tänka på att jag måste kunna fortsätta göra saker med Patrik. Det här. Did I shake this? Ta en Joho också. Så ge lite kärlek nu. Kanta gör väldigt ont. Och du sa att det här var värre än gummibjörnen. Det här var värre. Ja, okay. Och vi är ändå vuxna så, människor. Vi sitter inte och känner att vi måste liksom göra det här för att nej. Visa oss tuffa. Jag fick chili i ögat. Oj. Nice. Ta med mig sen. Ta av dig handskarna. Ja. Så att du är klar. Och sen torkar du själv. You did 9 minutes. 9 minuter. Men jag åt ju inte snabbt överhuvudtaget. Du tjuggade verkligen ner allting. Herregud, du är en sån jävla krigare. Okay. Jag är så imponerad. När man bara vill ta sån här wet huggies och bara stoppa in i munnen och bara grotta runt det. Nu får jag fitta här. Ja, nu är det Patriks tur. Men som sagt, spela inte för balla när ni gör det här. Ni kommer bara lida av det senare. Gå in och följ mig för annat. Nu är det jag. Ja. Okej, okay, nu är det min tur. Det är 347 in i liven. Jag vill ha 500. När 500 är in i liven, då startar jag äta. Okej? Okay? Oh, come on. It's the same amount. What? I drop way more than that. I'm here in the manga. That is some, yeah. I'm sure I think I dropped in too much. You might have, yeah. Okay, jag lägger det här. Jag kastar det över här. Så, tomt. Jag stänger burken. Snart 400 inne. Är du inne på, du måste vara inne på rätt konto. Är ni inne på Crazy Patrick? Inte Taste America? Okej, okay, då skakar vi. Jag behöver 500. Kom igen, dela live nu. 500 inne, sen börjar jag köra. Och är det så att jag klara av det här. Ska jag sitta i 5 minuter med en klubba i mun också. Sen får du köra hem. 404, 414. Kom igen, dela liven. Kom igen. Ska ni inte handla grabbar? Kolla gärna på liven där ute så folk kan komma in och handla. 423 inne.
400. Kom igen nu, upp till 500. Jag är klar. Jag öppnar och kör igång. Klubban är redo. Hur känns det? Är det okej eller nu eller bättre eller? Det känns fortfarande. Ja. Och det blir starkare för mig. Okej. Jag kör utan handskar. Jag ska knippa mig. Ja. Okej, kom igen. Dela liven lite några till då, sen kör jag igång. Jag är klar. Okay. Jag är klar för att börja här. 444, 445. 50 till bara. 50 till. Sen gasar vi på. Och kan vi, har vi båda er de där? Do you have the, your one? Ja. Stark. And then we can back this one up for longer. Så där ja. Ja, där har vi. Så. Nu ser ni båda där va? Fox och Pandragon och min pommes. Okej, 488. Kom igen. Några till, sen kör jag igång. 89. Nej. jag är beredd här nu. Klubban också. 98. 500, okej nu. 500. Ja, perfekt. Oh man. Oh, there's that smell again. Oh, there we go. How's it, Patrick? Fine. Is he even human? Nope. All right. He's crazy. I think this, why we failed this challenge is because we are sane. Yeah. We still have our sanity and we have to lose it in order to win. And we have our limitations as well. Yeah. We're only human. Can you taste the ice cream? Yeah, it's good. Oh, super. It took a minute, but yeah. It took a minute for my taste buds to realize they're not being waterboarded. Not being burned at the stake. Ugh. Just the cold, like the chill helps so much. Dude, he's so straight-faced right now. Grymt jobbat i honom massor med kärlek nu. Han gillar gröna hjärtan. Han är allergisk mot röda. Nej, gröna hjärtan för Patrik om ni kan. Ska jag ta dina glasögon? Ja, så går det. Starkt. Jämförsvis mot Nitro. Vad tycker du nu? Grymt jobbat Patrik. Starkt jobbat. Me? In the yellow kärlek nu. I thought I would too. Patrick, you pass it. Nice. Can I have a wipe? Oh, we're going down. Yeah, of course. Open. Yeah, I thought I could power through as well. I was close. Den här kryddan är inte nådig. Oh no. John's typing on my phone. I hesitate to see what he says. Jag tror det är lika bra att jag tar över mikrofonen för Patrik kan inte riktigt prata just nu. Han har ätit Tube of Terror innan. Han har sagt att han kommer aldrig göra det igen. Jag förstår honom. Hela den tuben. Han har gjort Bamboozle Jelly Bean Challenge med mig och min sambo Carolina. Miss Kramer or Miss Carolina Reaper. See, well, this is almost worse than all of them because the pure pattern. Yeah. Och Toe Satan har han ju haft i munnen tidigare. Och sen Lil Nitro, 9 miljoner Scoville gummibjörn. Har vi också kört tillsammans, jag och Patrik. Jag tycker nästan det här var värre. Hur är det med dig nu, Patrik? Hur känns det med andningen och allting? Ja. Mållös, det är rätt mycket faktiskt för Patrik just nu. Så massor med gröna hjärtan och delar den här liven nu så att vi får upp lite följare. Ja,
Jag vet inte, alltså det här var starkt. Visst var det? Ja. Vänta tills på fritt och svana lite grann kanske. Nej, jag tror inte jag klarar det här heller alltså. Ringer öronen. Jag har ätit halva, om inte mer. Think cold thoughts. The Arctic Ocean. Nej, I think I'm gonna stop. You're done? Yeah. Yeah. Nej, starkt jobbat från Patrik. Riktigt starkt jobbat. Det här var bland det sjukaste. Jag säger det. Jag föredrar hellre 9 miljoner skorvillig gummibjörnen än det här. Jag tar hellre ett 5 klubbor i munnen än att äta det här. Det här var starkt. Koncentrerat på pommes fritesen. Sinnessjukt. Det är utom den här världen. Tack allihopa. Dessa gänget. Men vi är inte upp. Vi fortsätter med någon annan challenge en annan dag. Tack för all kärlek. Vi gjorde ett försök. Vi klarade rätt mycket. Prova gärna det här också ni, om ni kan. Men snälla, lägg av i tid. Ta inte för mycket vatten över huvudet. Blir det för mycket? Patrick, don't just drink it. Swish it. I promise. Gurgla lite grann och få ner det sen. Vispa runt i munnen och gurgla lite. Nej, vi tar bort. Till och med att sitta nära pommesen, det svider i ögonen på en bara man tittar på dem i närheten. Starkt jobbat, Patrick. Riktigt starkt jobbat. Jag tror du fick i dig ungefär lika mycket för mig. Alltså, jag fick i dig lika mycket. Fox, helt ärligt, bland vi som satt och åt det här, Fox fick i sig mest pommes. Så... Can I get a wipe by touch yep. Patrick Fox? Take this, now I'll just take away the tray. Yeah, it's right there. Yeah, well. And I'm just... placing the trash can in between. So the kebab guy who made us the fries and the manager of the Tasty America both ate one fry and they're pretty floored right now. John, what do you think? It was spicy, he says. Det är stark. I'm sitting with a spoon and I just... glancing on my ice cream. Jag sitter med skeden och tittar mot glassens håll. Jacksepticeye Fox. I get that all the time. Actually, follow because we have a skit coming out for that. Hopefully soon. We got to film it though. We have one planned. Och snälla, gå in och följ Fox. Det är en nolla, litet F, en nolla, X, 3455. F, 0, X, 3455 for those in English. Let's see. What does a Fox say? He says that challenge was spicy. Three stages of beard going gray. That's true. Prata ni svenska. Jag kan prata lite svenska. Men jag think inte på svenska. Så jag pratar engelska. Det är som när vi tänker kanske inte på engelska. När vi pratar engelska heller. My sister just... What's that? Ni sitter ju först. Ni är bäst. Tack så hemskt mycket. Det är ni som är bäst. Alla följare till Patrik här. Riktigt grymma människor. How's the ice cream? Patrik är fortfarande helt mållös och bara trycker i sig glass just nu för att få ner styrkan. Tungan. Oh my god. Jag åt det där också. He's not eating it. He's destroying that ice cream. Yeah. This is me after like I don't know, maybe 30 minutes. Patrick's like almost halfway done. Jag försöker bara landa i verkligheten igen. You still want to do the toast, Satan? No. Are you going to? No. We just have one open now. That's okay. Well, it'll be a prize. Jacksepticeye, follow you now, Fox. Oh, thank you so much. Don't forget to follow Kent. Kent? Yeah, okay, perfect. I'm bad at names. Kent as well. Pendragon. Clark Kent. It's an easy name to remember. Is that really your name? Yeah, no. I'm like,
My alter ego is Batman. Oh, perfect. And I remember in Marvel, mm-hmm. when Batman comes out, it's like, yeah, I'm Clark Kent. No, he didn't come out. That was Superman just being mad at him. Because Batman outed Clark Kent, so... I gjorde det här igår. Mm. Och de här. So my tongue was fucked up already. Atomic Fireballs och Sours hade Patrik i munnen jättemycket igår. Han brände sönder tungan. Trots det så känner han fortfarande smaken. Will you eat the lollipop? Probably not. My mouth just stopped burning. You know what? Hold on. How many followers am I at? If we can get 600 views in the next 15 minutes, I'll eat the lollipop. Wow. You're bold. Or you're going to go bold after eating the lollipop. Maybe I should have actually just set like a follower goal. Oh my god, my phone's blowing up. Woo, 120! Så folk ser på 120 följare, gå gärna in och följ hans konto. That was my goal for that. F0X3455. Så kan han också vara med sen och köra lite live med Patrik på distans också. Hej ja! He's still alive. Do you have anything to say to your adoring fans? Oh, there's a moderator. Hello, mod. Jag förstörde min tunga igår med att äta en hel sån här och 10 såna här. Ja. Jag skickar ett hjärta i chatten också. Jag kan inte göra dem färgglada för att jag är gammal och grå. Så att det blir gråa hjärtan. Mm. Ice cream's good. Vill du fråga? Vill du fråga? Nej. Får vi frågor? Ja, vi får säkert frågor. Jag är ledsen. Vi är väldigt osociala när vi sitter och tittar i mobiltelefonen. Vi ber om ursäkt för att vi är så fräcka, men vi ser inte telefonen som sitter framför oss. Världens starkaste pommes. Mm. Det här feels var, like it at least. Det här var inte klokt. Chili gummibjörnarna hands down. Hellre en sån i munnen än det här. Nu kommer Berliner Kebab förbi också. Stort tack, shout out till Berliner Kebab här i Farsta Centrum också, som hjälpte till med att få fram pommesen, latexhandsken och allting. Grymma. I think we do this, the spicy noodle challenge after doing that. Frågan är om vi ska invitera eller invänta en ny meny på Berliner Kebab. Starka pommes. Det kan förmodligen finnas någon som vill ha det. Asian stores. Nej. Nästa livestream kör vi klubban. Ta och säg då. Starka nudlar har vi redan kört. Jag och Patrik. De starkaste Baofeng. De här svarta nudlarna från Malaysia. Och kolan efter det också. Kolan var så äcklig. Och jag har sagt det tidigare. Det smakar som att man tar ett par gamla läderhosen. Ett par gamla såna här byxor som tyroler farbröder har uppe i Alperna. Jag drack dem på livestreamen. Och man tänker så här att Patrik har gått omkring med en sån en hel sommar och svettat in dem, så bröter man dem lite grann i hans svett och kramar ur dem och så gör man kolsyra på det. Så äckligt var den kolan att dricka. Stark, ja, men det var inte styrkan på den som var jobb, utan det var smaken. Ja. Okej. I'll let John know. Oh, they want to do the one chip challenge too. When we get it, of course. Do we not have one chip? Jag vet inte hur stark one chip är. As we get spicy food, it's Reaper as well. Kan någon skriva hur stark one chip challenge eller one chip är det samma? 2,2. Jag tror att vi kommer kunna, om vi kan äta pommes fritten, jag kan inte prata svenska nu ens en gång. Om vi kan äta pommesen med 2,2 och äta 4-5 skedar utav det, då tror jag inte att en litet chips, en taco chips, kommer vara någon stor skillnad. För det är ju bara en också. Ska man sitta och dunka ner en hel påse eller en halv påse, då börjar vi prata challenge. Thank you guys so much for all the love. Det är nästan halva burken. Kolla, halva burken.
Chili Klaus, hit us up. You know, we'll collab. You can have knockoff Jacksepticeye. Deadline nuts. I don't think we have the nuts either. Nötterna. Patrick har redan, Patrick has already eaten the tube of terror, så Patrick har redan ätit terrortuben. Is that what the nets? Den är 13 miljoner och han kommer inte äta den igen. I'm not sure I would describe the fries with this as good, but excuse me, it's definitely an experience. Var ligger butiken? Farsta centrum. No. Have y'all already ate? Yes, but it'll be on Patrick's YouTube channel whenever he edits it. It's dead. Oh! Oh, wow, how much we got. Yeah. All right. Why don't you talk Swedish? Because I'm from the States and Swedish is very difficult. Och vi är respektfulla mot folks när vi sitter här. Svenska är hard för mig. Jag arbete på en American company. Miami in the house. What do you eat? Not Carolina Reapers anymore. That's for sure. Yeah. Well, if that's what the one chip challenge is, I guess we'll eat more of those, but at least that's one chip. That's disgusting. Kan ni äta din som är vakomdig? Can you Patrick's, he's going to the fridge, he's opening it up, he is picking his drink, he stepped away, opened up the other side instead. He has grabbed a cola, he's opened it, he's slowly sipping from the can. Do some ASMR sounds. Can I have a wipe? Oh, with aloe vera to help that burn. Vilken glas har ni? Vi äter mancuso gelato nocciola. It's Italiano. Italiano. So what are you eating? Now we're eating ice cream. And soon enough we will parle italiano. We have quite a full store. There was a line all the way to the escalators. Stort tack för alla som inte kom ner till butiken och stod och trängdes. Vi har ju ändå en världsomfattande pandemi så vi får ju hålla lite ansvar av oss. Kan inte lämna lite glass till mig? Och jag ska absolut få med mig lite glass. It's not vanilla. What is nook? Is that the flavor? Hazelnut, I think. Hazelnut. Oh, ice cream. Yes. You guys in the store. In, yes, it's in Farsta. Farsta Centrum in Stockholm. It is Tasty America. Stort tack till Sam. Du är också bäst. Patrick and I get swap seats. Okej. Världens starkaste godis har vi redan testat. Emre. Okej. Emre från kebaben. Oh, Patrick, you are king. Han har lovat att vara med nästa gång i nästa challenge. Så vi har en till person som kommer att vara med. Och då tror jag att vi kör Toe of Satan. Och då gör vi det samtidigt. Så everyone, då kör vi den samtidigt, alla fyra. Eller? Wait, we didn't do that now. No, we can't do that now. Okay, I'm like, Patrick. Moon set of ice cream. Oh, golly. You polish that. Tack gänget. Som sagt, det här var starkare än vad jag trodde. Pulvret och pommes frites tillsammans var ingen bra combo. It's like you said, french fries and a reaper was not a good combo together. No. Maybe rice. Rice would have been easier. Yeah. I think it's the fat from the oil. The fries. Oljan. Should we do like a ranking? See who
What does that mean? What does what mean? Yeah, true. If you look at the boxes, I think we have almost the same. All of us. I'm at the top. This is Patrick's. That's now. Mine. That's Kent's, and that's mine. That's I believe you. You got it. Huh? Is that? I think by Fox, is the Fox by the skin of my teeth. Fox is the whiff. Fox won. Jag och Kent, kolla. Let's be fair, no one won. Jag och Kent har typ samma, men Fox fick lite mindre. Vi kan nog väga... Har du en våg? Kan du väga? Ja. Vi ska väga. Väga? Vilken var det här? Du har delat det? Ja, Kent, jag har skrivit på. Vi ska väga och se vem som vann. I must be fair, no one was a winner in that challenge. Everyone was in pain. But we all did super well. Det som sa, det som man sa, ingen vann i den här utmaningen i alla fall. Nästa utmaning blir vi fyra stycken som kör tillsammans. Okay, yeah, yeah. Jag hoppas att kameran, min kamera för YouTube dog. Så att alla fick vara med i alla fall. Men någonting kommer upp på YouTube, jag lovar er. Så min YouTube-kanal heter ju Chris Patrick, exakt samma. Det står ju YT efteråt. Ni som har varit med i liven hela tiden, ni är fantastiska människor. Vad sa du? 307 följare. 307 följare. Så gå gärna in och följ dem här också efteråt. Ni ser dem, jag har taggat dem i videon innan. För att de kommer vara med i framtiden och Berniner. I can understand everything you said. Well, good to hear. Ska vi lägga tillbaka den här i... Hello, Andreas drummer boy. Och jag är en sån här konstig gubbe, jag följer ju folk tillbaka också. Så we are doing better now. Vill du spela för? Question, you're swimming in a river and a crocodile 10 meter size behind you. What is your reaction? Med lilla Adam där i hörnan. I will eat him. You'll eat the crocodile? Yeah. Have you ever had crocodile? So shout out till Adam också. Ja, Adam ja. Shout out till Adam, tack så mycket. Patrick, you yes. are best. Thank you. Okej, vi ska väga pommesen nu. Får vi se hur mycket det blev och hur mycket som är kvar. Oh. Tack. Okej, vi börjar då. Jag kör bara fort. Översta. Stort tack för donationen, Regina. Okej. Okay. I guess I'll start with mine. Yeah. Okay. In 133, yeah. Where's the... 133. Fox 133. Vi borde väl komma ihåg om vi lägger alla tre, eller hur? Lägg på nästa då. Take the next one. Okay. Exactly 64, ja. Det där är Kantas. 159. Ja, okej. Okay. Fox vann. Fox fick i sig mest. Ja. 159. Ja, Fox fick i sig mest. All right, gänget. Jag tror att vi klarar här med streamen för idag. If he wants to play Fortnite. I think he's a little busy. Yeah, for the moment I am, yeah. But Teddy Bear Swede says, you are king of the world. Thank you. Oh, thank you so much. Are they writing in English or Swedish? Some are writing in English, some are writing in Swedish. Okay. Okay, gänget. Actually, a lot of them are writing in English. Congratulations, Fox. Thank you. How does it feel to be an American? It feels freedom. Yeah? Yeah, very free. How come you're so good at English? Because I was born in a country where English is your fourth language. That's nice. So can you say a couple of things in English? A couple of things in English. That's good. Perfect. How is your English? My English, I speak bra. Hammare och papp och metong. And I can speak English well. Yeah, that's good. My English is good. And actually, I can't speak any English at all. I don't understand anything that this guy says, so I'm sorry. Actually, I don't even know who this person is. He just kind of crashed the Yeah, line. Yeah, yeah. But it's okay, though. Yeah. We couldn't get him to leave.
Nej, men tack så mycket för att ni var inne i streamen i alla fall, gänget, och ha en underbar lördag. Förhoppningsvis så kommer vi må ganska bra efteråt. Det känns okej nu, men när vi åt den här så var det fruktansvärt starkt. Det börjar kännas i magen. Hur mår du? Jag mår. Ja, how are you feeling now? I'm better, okay? Much You're better. Better. Yeah. Okej, okay, så nästa gång vi kör, då har vi alltså en fjärde person med. Som kommer vara med oss och köra. Så vi är fyra stycken som kommer köra Toe of Satan. Då vill jag gärna att ni går in och följer. Har ni TikTok-konto? Nej, jag. Du har personligen, okej. Okay. Ja, men då fixar vi det sen. Okay. Instagram, eller? Ja. Bernini Kebab. Ja, ni har ju här. Här har ni. Här. Gå in och följ dem här på Instagram också. Ja. Berliner Kebab som varit med och hjälpt till idag, och Tasty America såklart, på TikTok, där har ni mig också, och självklart följ gärna mig, det vore kul också, så ni inte bara följer de här, jag behöver ju några följare till också. Fox. Ja, Fox, där är Fox, här, där är han, där du kan hålla i den, och där har vi då Pendragon då. Ja, ha det bäst, gänget. Vi ses igen. Jag kanske går ut lite live sen senare. Ikväll. I skogen med Kenta. Aha. Men det blir en annan stream i alla fall. Hej då. Puss och kram.